poäng. Den här låten som spelas, det är bara för markerat. Då är det bara 30 sekunder kvar. Ja, nej, då är vi i tid. Så nu går rätterna. Klockan är slagen och nu kommer det ut precis. Emma valde ju i det här fallet att ligga lite före. Ja, det är ju lite safe. För temperaturen på maten kommer ju alltid vara lite i underkanten då. Så det är bättre att vara lite för tidig än vara för sen, definitivt. Vi har Emmas hejaklack där och hennes flaggor där. Det är från Arlas mjölkbar, de flaggorna kommer. Vi ska gå in lite mer på de där mjölkningarna sen. De står ju där borta, vi får ta dem igen sen. Det kommer Robert Nilsson, kommer upp med... Så du behöver knäcka ryggen. Här kommer då Robert, tack så mycket, med Emma Erlandssons fantastiska presentation. Vi har 10 härliga små skålar och musslan på lilla flanet där höll sig kvar på sin plats. Det var väl det som var... Det är precis imponerande att den hänger så fint där. Och jag måste säga, det är väldigt vackert med det här slyt som går igenom. Och det är väl det som man ser mycket i dagens servering, att det handlar... Vi lyfter ner och försöker bygga... Den här är varm. Ja. Vi håller dem varma. Vi tar dem i den ordningen. Vi ska hitta ett pochett ostron nummer 1. Bakad hälleflundra nummer 2. Ska vi... Musselsoppan är sist där. Sist. Och sen så har vi laxen med äpple, krasse och peppar och skum. Det är nog den, va? Ja, det är lite svårt. Vi har alltså bara rubriker. Så vi förväntar oss en lax i det ägget här. Vi får alltså leta oss fram då lite grann vad det är för smaker. Men vi börjar... Vi smakar på. Jag flyttar bort den här. Tack snälla Björn. Titta på de här fantastiska små kreationerna. Man kan ju tro att det skulle vara mycket enklare att göra små anrättningar. Men så är ju inte fallet. Utan man, det är ju en rätt i sig. Det är ju nästan som att göra tävla med 5 rätter helt plötsligt då i ett moment. Det är många små tillbehör som ska på och så vi börjar med ostronet tycker jag. Det är alltid lite halvsvårt att dela till ostron. En liten kräm där och så har vi ostronet där som jag... Vi har rätten heter alltså pocherat ostron med gurka och koriander. Koriander kommer ju vara dominerande och här märker vi även då att Emma väljer gurksmaken i kombination med musslan. Och det är ju inte helt ovanligt eftersom den kombinationen är väldigt bra. Och jag är ju ostron fantastiskt. Det här var ju gott som helst. Intressant med koriander tycker jag. Man får en liten ovanligt krispig också. Nu har vi den nummer 2 där, men det är en varm. Så frågan är om vi ska ta dem varma sist. Det är nog ganska... Den där känns mildra. Den som vi gräv in i ägget. Vi har ett litet ägg här som vi verkligen inte vet vad det är just nu. Men om du kör på det, Alexandra, så ser vi om det är... Ja, men det där måste vara pilgrimsmusslan, eller hur? Det är pilgrimsmusslan. Så den här måste vara laxen. Jag tror att det är lax här inne. Vi gräver ner ägget, en liten kräm uppe på. Ja, där nere har vi ett lax och den var ganska hård, krämen. Vi har en kräm, vi har i det här lilla fina ägget här. Den var både mild och smak. Och pepparroten dyker upp där. Lite klassiska smaker. Fantastiskt gott. Rökt lax, äpple, krasse, pepparrotsskum. Det är skummet som ligger uppe på det och döljer den här härligheten som ligger under. Väldigt, väldigt trevligt. Rolig rätt att servera. Då ger vi oss på... Eldade pilgrimsmusslan. En eldad pilgrimsmussla, marinerad romsäck och purjolök. Det finns olika varianter med eldningen där, men det är ju oftast att det bränns av med öppen låga så att man får lite den här... sotiga smaken då. Det är synd om oss, Anders. Vilket jobbigt jobb vi har här just nu. Ja, vi kommer definitivt vara mätta efter den här lunchen. 4 timmar senare. Fantastiska rätter. Och den var fantastisk god. Den tyckte jag om. Emma har friterat... purjolök där. Purjolöken, så man får lite den här smaken av... lite skön karamelliserad bränd smak som dyker upp. Romsäcken är väldigt mild och fin. Oftast så används ju inte den, men hanterar man det som Emma har gjort så blir det väldigt bra.
Och eldningen av pilningsmusslan tillför ju bara en smak. Ställde den lite grann mest kan jag känna också. Toppbetyg på den också. Och som vi nämnde tidigare så kommer vi definitivt inte få uppleva någon mat som är dålig, om vi får uttrycka det så. Utan det kommer vara på otroligt hög nivå alla köken igenom. Det kommer vara väldigt små marginaler som avgör. Så nu ger vi oss på den som vi har varit jättenyfikna på. Den här är vi nyfikna på grund av att det är bakad hälleflundra så är det svart vitlökskräm, rödbeta och lakrits. Mm. Den kombinationen är inte helt vanlig och det är det som är intressanta i tävlingar att man vågar sticka ut, man vågar ta lite chanser. Och färgerna är ju jättebra här. Alltså, bara att titta på den är ju ljuvliga färger. Vi testar nu då rödbeta lakrits kombon. Spännande. Mm. Hade jag testat den blint så hade jag inte gissat på lakrits. Den kommer längst bak. Kommer långt bak. Rödbetan är dominant, men den har ju en... Och fisken... Den har ju en distinkt smak, rödbetan alltid, den känner man ju. Mm. Väldigt, väldigt gott. Fisken tål ju den här lilla annorlunda smaksättningen. Men lakritsen ligger lite grann och snurrar längst bak på tungan. Det var alltså Emma Erlandssons fjärde rätt som vi testade. Bakad hälleflundra, vitlökskräm, rödbeta och lakrits. Ja, vi har ju då den här lilla spännande kvar här. Få lite vatten om här, ja. Anders. Ska vi bryta den här? Det är ett litet... Ta en tugga så tar jag det. Det står bara... Ja, den ligger i del här. Oj, flög den iväg. Vi kanske ska ha en liten tallrika sen. Det här är då ett litet brödflan. Och det nämns ju inte vad det är för något i den här blödflan. Det är en varm soppa. Mm. En väldigt tydlig musselbuljongsmak. Väldigt trevlig. Jättebra. Det här krispiga rågbrödet variant. Underbart ju. Och lipstickan här. Väldigt fylligt. Alltså, lipsticka, musselbuljong. Lite smör, lite grädde, musslan och det här är väldigt, väldigt gott. Alltså hade man gått de här rätterna och gå på en restaurang och få det här presenterat till sig som en förrätt är ju härliga rätter att provsmaka. Det skapar diskussion, det skapar harmoni runt bordet. Riktigt, riktigt kul.